Lad. Här är jag på morgonen, lite bakfull, jag vet inte vad klockan kan vara, 6 någonting, solen börjar gå upp, så jäkla trevligt att bara gå ner här till sjön. Det här är inte riktigt det hotellet vi ska vara på, det ligger lite längre bort, men det är ett riktigt bra hotell, vi tog nu 2 dagar, jättefint rum. Vi kommer att vara lite längre ner här på söndag, eller lördag idag. Vi kommer gå, det var fredag. Det ligger lite längre ner i bukten.